Hej, Jenny Gustafsson här. Idag så vill jag bara förmedla att det ligger ett nytt budskap på min offentliga YouTube-kanal Jenny Gustafsson, som jag med den här videon nu kommer att länka till. Och jag ber er också att prenumerera på den kanalen eftersom att det är där jag kommer lägga mina kanaliseringar i fortsättningen. Och dela gärna om ni tycker att det är bra och värdefullt i den här tiden som är, för detta handlar om vår gudomliga tillblivelse, vårt uppvaknande och hur vi inom oss själva skapar den nya tiden, den nya världen. Möter oss själva och ser och förstår vilka vi är. Tiden är kommen när det inte går att vänta längre på det här, att göra det här arbetet. Det är vi som skapar den nya tiden. Det är vi som skapar femte dimensionen inom oss. Först och utåt sen. Jesus gick före och visade vägen. Och nu är det vår tur att gå i hans fotspår och bli de vi är ämnade att vara, de vi innerst inne är. Låta vårt själsfrö få gro och blomma, växa upp och blomma. Och skapa den gudomliga människan. Ja, jag ska inte ta hela historien här, så jag ber er att klicka in på min offentliga YouTube-kanal via länken som jag kommer lägga nedanför i textfältet och kanske även i videon här, men helt säkert i beskrivningen under videon finns en länk. Tack för att ni tittar och tar ert uppvaknande på allvar, kan man säga. Det är vägen vi har att gå. Det är inte ett svårt arbete, men det kräver lite tid och vilja. Så tack för nu och vi ses. Klicka in på min offentliga Jenny Gustafsson. Hej då!